Vad förväntar du oss på söndag? Ja, vi har det i huvudet allredan och ska inte fokusera för mycket på kampen igen, utan koncentrera oss på att träna bra. Så ju närmare kampen vi kommer, börja fokusering. Och det är grej med premiär, absolut, men det kommer ju 29 matcher efter, så att säsongen är lång. Givetvis vill vi komma igång och glädja oss till seriestart, men det kommer fler kamper efter på oss. Seriestarten är alltid annorledes än de andra kamperna. Det blir mer kriging kanske och man följer lite på varandra. Varför blir det så? Det är ju, man har ju inte den där matchvanan att spela om 3 poäng, och det är mycket som står på spel, och som jag sa tidigare så är det lite speciellt med seriestart, och alla fokuserar så mycket på just den här kampen, men vi har ju, som jag sa, flera matcher som kommer efter på, så att vi ska ta det från en seriekamp och göra det lite extra som man må göra när det gäller poäng, och sen så vet vi att det kommer fler kamper efter också. Det är ju kamp på söndag, men för det så är det ju mycket moro som supportarna gläder sig till. Kan du fortælle lite vad deras spelare vet att de ska vara med på fredag och lördag? Ja, fredag kväll så ses vi allihopa på Onkel Blå, och så blir det lite kus där, och vi spelar, vi ska bjuda på oss själva och svara på lite spörsmål om det är någon som har någonting att ställa och fråga. Och sen lördag så är vi på Bäckestö hela eftermiddagen, eller en del av eftermiddagen eftersom vi måste fokusera på kampen, men då har vi lite aktiviteter där, så att alla som har en Stabæk tröja ska komma dit då på lördag eftermiddag. Härligt, vi ses på fredag, lördag och söndag. Detta blir bra. Exakt, huvudfokus på söndag då. Ja, helst kom på söndag hvis du ska välja en dag. Ja, bra. Lycka till.